A6 e-tron Avant. Hej och hjärtligt välkomna, Peter är så här och detta är Audi A6 Avant e-tron Quattro. Det är det vi ska prata om idag och vi ska också prata om uppdateringarna som nu har kommit i den nya årsmodellen. Först och främst så Audi A6 börjar ju på 695 000 för det lilla batteriet och bakhjulsdriven. Men vår kära A6 som vi har här, den börjar på 815 000 och det slutar inte där. I denna videon ska vi ta reda på hur egentligen dyr en Audi A6 Quattro kan bli. Och vi börjar med design. Det här inslaget presenteras i samarbete med Laddbox-killarna. Helhetslösningar för laddning av elbilen och energilagring till villan, i bostadsrättsföreningen och på företaget. Alltid med transparenta priser, egna certifierade elektriker och kort installationstid. Du hittar din laddbox på laddboxkillarna.se. Macrent, din fullserviceleverantör med Sveriges största Apple-lager. För att vara en nästan 5 meter lång kombibil så är den förhållandevis kort. Just för att den inte är 5 meter utan 4,93 meter lång. Vi har en mycket karaktäristisk front och det är ju detta som i alla fall jag uppskattar så mycket med denna Audi, att det verkligen inte ser ut som någonting annat. Det är aggressivt, det är härligt. Vi har i detta fallet en S-Line-variant, vilket betyder att den har då lite mer aggressiv front ännu mer. Men sen har vi också Black Edition-paketet, för annars så hade detta partiet varit silver på ett sätt som i alla fall inte jag uppskattar. En sak som hade varit lite coolt är om Audi-loggan hade varit upplyst. Det får vi inte göra i EU, den är det i Kina. Men den är helt enkelt inte rätt form för att få göra det. Positionsljusen, varseljusen har vi uppe i det här smala, medans halvljus och helljus är här nere. Noterbart är att den här bilen är helt nytvättad. Jag har inte riktigt fått bort alla flugor, det har kommit lite nya och damm och så. Det är ju högblank svart plast, drar till sig smuts. Det är någonting vi kommer få prata om mer om i denna bilen. Integrerade handtag som inte är mekaniska utan det är som en sensor som trycks. En sak med de här dörrarna är att de är ganska svårstängda. Hur många gånger misslyckas man att stänga dörren, Axel? Svaret på den frågan var 3 i alla fall fram tills vi började filma. Vi har inte så många kombibilar, elektrifierade kombibilar. Det är ju Volkswagen ID.7 och det är ju BMW i5. Och så finns det också lite i andra lägre klasser. Och sen har vi då A6 e-tron Avant. Och vad jag tycker om den här baken. Nu har vi en beige historia då till kulör. Det är nästan lite som en regnbåge i Audi-världen. Vi har dessa bakljusen. Detta är inte OLED-varianterna. Har vi OLED-variant till bakljus då är det mycket symboler och annat roligt som händer här. Denna konfigurationen till bil, den finns inte i Sverige. Det är liksom en specifik pressbil och det ska vara samma konfiguration i hela Europa. Så just exakt så som den här är, det finns faktiskt inte att välja. För då hade vi haft soft close på de dörrarna. Det hade vi haft och det hade behövts. Bak till har vi en upplys logga. Jag ska faktiskt säga att det ger varken från eller till att ha så här OLED som kan skifta karaktär och mönster. Jag tycker det här är minst lika bra. Det kan tyckas att laddluckan sitter lite konstigt till. Det finns en både på vänstersidan och på högersidan. Anledningen att den gör det är att den är designad egentligen för Sportback-varianten och då hamnar den lite konstigt på Avanten. Men vi tar det. Varför öppnades den inte? Nu så. Världens långsammaste lucka. Men det är faktiskt inget problem. Varför? Det tar vi vid själva laddningen sen. Notera avsaknaden av rails. Här är det strömlinjeformat som gäller. Men det kan vi lösa med speciella takbågar just för denna bilen. Drivlina och batteri. A6 e-tron finns i egentligen 3 varianter. Sen finns ytterligare en S6 som är en helt annan historia. Betydligt mer kraftfull. Men de börjar med 2 bakhjulsdrivna. Vi har den som bara heter då A6 e-tron. Då har vi en motoreffekt på 210 kW på baken. Sen
så har vi en som heter Performance. Då är det 270 kW motoreffekt på baken. Sen kommer vi upp då till Quattro-varianten med fyrhjulsdrift. Fortfarande så driver den mest på bakhjulen. Då är det 315 kW motoreffekt totalt sett. De två översta då, Performance och Quattro, då är det 95 kWh batteri. Medan minstingen då är det 76 kWh batteri. Sen är de spesade för högre. Den här är egentligen spesad för 340 kW. Men då är det med launchkontroll. Då ska du sitta och hålla på med gas och broms och annat där du ska dra iväg och hävda dig vid rödljusen. Det är ju ingenting som vi gör här, vi moderna civiliserade människor. Så vi nöjer oss med 315 kW på A6 e-tron. Förra gången vi pratade om laddluckan, då stod jag på andra sidan. Nu står jag här. Spännande, va? Ja, men det är för att det finns dubbla AC-uttag. Så på högersidan i bilens körriktning. Varför måste jag trycka 2 gånger? Högersidan i bilens körriktning så är det AC, medan på vänstersidan så är det då helt enkelt DC. Jag sa att vi inte liksom behöver förhålla oss till den här luckan, hur den öppnas manuellt så. Och det har att göra med att det där sköter vi inifrån bilen. Det är ändå smidigt med automatisk öppning, i alla fall om den är så långsam som den är annars, va? Men vi kopplar in vår 400 kW laddare, för det behövs ju i den här 800 volts bilen. Vi laddar med 270 kW som max. Det är en genomsnittlig laddeffekt på 200 kW, så den ligger liksom högre än andra bilar som har en högre maxeffekt. Och då tar det 21 minuter och laddar 10-80% på det här 95 kWh stora batteriet. Vi har stöd för plug-in charge och auto-charge, vilket gör att om vi faktiskt äger den här bilen själva, då kan vi bara ta in den i exempelvis Circle K-appen, så startas laddningen automatiskt. Så bra är det inte riktigt här, för detta är ju dessvärre då inte min bil. Vi har tydlig indikation vad som händer. Nu har den alltså kontakt och den pratar. Vi vill inte att det här ska bli rött, utan vi vill att det ska bli grönt. Naturligtvis så förvärmer bilen genom navigationen. Men den har också lite andra saker som står ut över det vanliga. Det är att vi trycker så och så laddning. Så ser vi nämligen hur snabbt bilen kommer att ladda. Nu laddar den här bokstavligt talat med sina 278 kW, vilket för övrigt är lite snabbare än specifikationerna. Men annars så ser vi här förväntad laddhastighet innan vi till och med kommer till laddplatsen. Baserat då på att den då börjar förvärma batteriet. Till det så ser vi faktiskt temperaturen på batteriet, och det är ju himla trevligt att faktiskt veta att den här förvärmningen fungerar. För det är ju inte alltid så på alla bilar. Däremot så går det inte att manuellt sätta på förvärmen, och det är lite töntigt faktiskt. De har bara bestämt att det ska vara så för att det ska ske automatiskt. Vi ska inte behöva tänka på det som förare. Men grejen är att vi kan behöva tänka på det som förare. Dels så kan det vara att vi kanske inte kan ladda hemma, men vi ska köra iväg och så vet vi. Det tar ungefär 20 minuter och då kommer jag ladda. Jag vet precis vad jag ska. Jag behöver inte sätta igång navigatorn och söka upp den laddplatsen. Då kan jag bara vilja aktivera förvärmen. Det kan också vara så att vi väljer att vi bara ska köra till Circle K och ladda. Men vi råkar liksom välja macken här istället för själva laddplatsen Circle K. Och då förvärmer inte bilen heller, för den vet liksom inte att det är en laddplats. Det är lite olika på vilken vi väljer i navigatorn. Så att det enklaste är att bara ha en förvärmningsknapp faktiskt. Det är skada inte. När det kommer till hemmaladdning så är det ingen så jättespännande historia. Det är 11 kW AC. Vi kan köpa till 22 kW om vi så skulle vilja. Vi har ingen vehicle to load, så det finns ingen adapter eller någonting för att koppla in oss eller ut oss. Vi har ingen vehicle to grid, ingen vehicle to home. Och det där är liksom inte riktigt värdigt en sån här bilklass nådens år 2026. Och det är ingenting som de heller att det kommer komma eller så, utan PPE-plattformen har inte stöd för det, och det är ju himla tråkigt. Jag sa att laddluckan, vi behöver inte förhålla oss så mycket till den, för att om vi hade dratt ut laddkabeln nu, då hade den stängts automatiskt. Nu när vi visar så här, då har vi ingen laddkabel att dra ut och in.
Och det finns heller ingen knapp som stänger laddluckan. Så vi kan göra det inifrån bilen visserligen. Men annars så får man... Ja, det känns inte bra. Får vi göra så. Men i scenariot där det faktiskt händer att vi behöver göra det, det är ju, händer nästan aldrig då. Lastning, bagaget, ja det är ganska fiffigt. Det är fortfarande 500 liter bagageutrymme. Det är mörkt som bara den. Audi ska ju vara mörkt va, men lite fler lampor hade inte gjort någonting. Vi kan lasta ner lite. Det här är ju inklusive, de här 500, det är ju inklusive den delen då. Där har vi en subwoofer på den här bilen. Vi har så mycket som, om jag minns rätt nu, så har vi 12 volt. Där! Jag minns rätt. Där nere har vi detta, 12 volt. Vi kan fälla sätena bakifrån och då är det en och en, det vill säga alla tre, eller 2 åt gången på den högra och en på vänstra. Då är det 1400 liter. 2100 kilo på den halvelektriska dragkroken. Vad är det? Halvelektrisk. Ja, i alla fall. Det jag gillar är att elen sitter på sidan på denna. Det är smidigare än att ha det på undertill. Jalusén. Detta är något av den smartaste och smidigaste lösningen som jag har sett en sån här. Vi behöver liksom inte gömma undan den för den sitter så högt upp här. Och sen när vi stänger bagageluckan, ja, då dras den för helt automatiskt. Så nice. Det är ju supersmart. Det tänket skulle vi vilja ha på andra delar av den här bilen. Frunken. Ha! Jag lyckades. Det är typ 1 av 10 hur bilen här fungerar. Och svepa över så. Den är på 27 liter. Det är väldigt stora 27 liter faktiskt. Misstänksamt stort. A6 e-tron har ju fått lite kritik för att det är ett litet baksäte. Fortfarande trångt. Och då har jag ändå gått ner typ 20 kilo sen jag testade motsvarande bil förra gången fast bakhjulsdrivet. Det är ju inte okej att ha ett sånt här trångt baksäte. Fast jag personligen, det hade passat mig och min familj helt okej. För att sonen han sitter alltid fram och hustrun då förpassar till baksätet. Det är förhandlingar mellan de två. Och hon är inte så lång så det fungerar. Så har du inte så långa familjemedlemmar då är det ju, höll jag på att säga, kul att det är en liten mindre pigg bil. Men det är ju inte en liten bil. Så vad allt utrymme har tagit vägen. Ja, alltså det är ju den långa huven. Vi hade bara behövt... Ja, det är inte många centimeter till som hade behövts. Jag är 1,86 för övrigt. Det är ju klaustrofobiskt här bak. Det finns ju att vi kan få panoramatak, men alltså det är över 30 000 kronor där. Och det har att göra med att det är sånt här panoramatak som kan ändra och skifta toning. Antingen lite att det är lite mer solitt så att det inte alls är transparent eller fullt transparent. Och ja, det är ju trevligt, men jag hade hellre velat haft ett panoramatak som bara ingick och som kanske alltid var lite nedtonat. Däremot så får jag plats med 2 handflator och jag kan luta mig bakåt utan att det tar i. Vi har inga kurvantag på den här bilen. Ajabaja Audi. Och vi har inte så mycket liksom avancerad historia här. Förutom att vi har då stolsvärme, vi har 3-zonsklimat och vi har USB-C längre ner. Och manuella ventilationsblås. Jag hade inte velat sitta länge bakom mig själv här på långresa. Men ja, jag kör ju bilen. Vi hoppar fram i framsätet. Dubbeldaturen i den här bilen interiört designmässigt är ju påtaglig. Den här mörka gråa textilen som finns i denna delen. Sätena i detta fallet. I och med att vi har tygsäten här nu. Och även i denna delen. Det är ju faktiskt rätt nice. Och vi har det i sidan på dörren.
Men sen så kom den här mittkonsolen som... Ja, nu är det lite mörkt här, men jag har haft den här bilen i en vecka. Jag har inte ätit eller någonting här inne i bilen. Får ändå vårda liksom. Men det är ändå så smutsigt. Det blir så smutsigt och det blir fingeravtryck och man får liksom ha trasan. Och det finns inget sätt att välja bort den här högblanka plasten. Det kan inte vara dyrare för Audi att ändra det till någonting annat. Ge lite mer tillval när de ändå har tillval på G. Jag menar, när de också uppdaterar lite delvis uppdaterar de nu inför nya årsmodellen ju. Till exempel så har vi då scrollhjul på ratten. Det löste de. Men det här svarta plasten, den tog de inte bort. Och det har fått så mycket kritik för. Samma sak är det ju här på dörren. Faktum är att till skillnad från många andra så gillar jag den här enhetliga knappmojängen. Där vi har alla inställningar på ett och samma ställe. Just för stolar, backspeglar, vi har för lamporna. Och vi har dimljus bak och... det där är inte dimljus, det där är allvädersljus, någonting så som de använder dem till. Men det är samma sak där, den blir ju så smutsig. Jag förstår inte varför högblank plast är en grej hos Audi så mycket. Ratten är då som nämnt uppdaterad och vi har scrollhjul för ljudet. Och vi har scrollljud på vänstersidan. Det är bland annat att vi vill zooma in på kartan. Kan vi göra det på det sättet. Annars kan vi växla mellan vyer. Till exempel karta. Vi har alltså navigator i förarskärmen på den här nya uppdaterade. Det kan vi inte få på första årsmodell. Fortfarande lite för plastiga men fungerar, gör jobbet. Vi har mediekontrollen, ny låt, volymen då som sagt. Vi har rattvärme och vi har en genvägsknapp som vi kan ställa in till olika saker. Förut var det lätt att trycka på ny låt. Då råkade vi trycka på telefon istället. Det är fortfarande lite för lätt. De är lite för nära varandra där, tyvärr. Men så är det. Däremot som vi kollar på de här spakarna, i detta fallet blinkerspaken. Det är exakt samma sak som i de gamla Audi-bilarna och det är simpelt men effektivt. Samma sak med farthållarspaken som de har ju ihop med Skoda faktiskt. Har liksom som en tredje spak istället för rattknappar. Andra knappar vi har är... I mitten så hittar vi knapp för att komma till assistanssystemen. Så vi kan välja våra favoriter där för att stänga av framförallt. Sen har vi då kamera, 360-kamera. Det där är någonting som ingår i Tech Pro-paketet som kostar extra mycket pengar. Det är nästan 35 000 för den då utöver lite annat. Sen har vi Driver Select-knappen och den ger ju inte så mycket här nu mer än att den ställer in styrningen men också lite om bilen ska ha artificiellt ljud och så va. Men i och med att den här varianten saknar luftfjädring så är det kanske inte så mycket någonting vi använder egentligen. Den ger också att vi kan sätta driftläget i efficiency-läge då så att den sparar lite ström om det så är fallet. Luftfjädring kostar 31 500 kronor till den här bilen. Skärmmässigt så är det då den här enheten som har väldigt avrundade kanter och väldigt mycket svarta kanter också ska sägas. Jag är inte helt säker på att det här är bästa sättet att lösa det på. Sen har vi en passagerarskärm. Det är runt 11 000 kronor för den passagerarskärmen. Den ingick ju tidigare i liksom något introduktionserbjudande men så är det inte fallet. Jag gillar, så, i och med att jag har barn då, som gillar att ta hand om navigationen och musiken så gillar jag passagerarskärmen. Men det är ett helt gångbart system och så förutom att det är onödigt med de svarta kanterna. En sak som ser lite konstigt ut är dock att dra igång CarPlay. För nu i det här det är ju lite uppdaterat systemet. Det är lite grå bakgrund och det ser lite annorlunda ut. Och just CarPlay blir lite konstigt för då har du liksom dubbla sådana här menyer. Och det händer väldigt mycket på denna delen. Så det är inte det mest optimala sättet att få in CarPlay på bilen. Nu har vi ju så mycket appar som vi kan ladda hem så att vi behöver inte använda CarPlay till så mycket mer än i detta fallet så är det faktiskt det är väl mest att jag använder faktiskt Apple Podcaster. Det är väl det som jag jobbar mest med. Fortfarande är det så att Audi A6 kommer med den här rökkoppen. Det är ju helt otroligt.
Här menar jag ju att Audi Sverige skulle ta fram en kaffekopp istället. Men ja, det funkar som en liten papperskorg. Kan vi ha den till. Bästa är ju att vi inte hade haft den så att vi bara hade det här stora utrymmet där nere istället då. Men ja, vi kan ju ta ut hela den här insatsen om vi så vill. Men då ser det inte så snyggt ut där nere då. 2 USB-C-portar, 12 volt. Vid första anblicken kan Audis system vara lite, det är mycket som händer. Och så är det så svart och sobert. Och inte alls de här typiska menysystemen på vänstersidan eller stora symboler eller så. Men det är ganska lätt att förstå. Först och främst så är ju kartan, navigatorn, det är ju hemskärmen. Så att trycker vi hem så är det den vi har där då va. Men om vi bara trycker på kartan så blir den lite större. Här så lägger vi vad vi egentligen själva vill ha. Så att vi kan gå in under appar där och så bara välja någonting annat. Exempelvis byta ut Spotify till bilens inställningar. En annan sån, Easy Park är rolig för när vi stannar och parkerar då känner faktiskt Easy Park av det. Så det kommer upp direkt. Vi behöver inte ha det som en app där. Så det är lite trevligt. Annars är det om vi trycker på dessa appar då blandas ju sån här juridik och Audis egna appar som vi aldrig någonsin använder med det som vi själva har laddat hem. Så som Spotify, YouTube och annat då va. Just när det kommer till navigationen så är det Audi har alltid varit helt okej där. Vi har numera också möjlighet att sortera på laddplatser. Vi har liksom plug-in charge, ja eller nej. Vi har om vi vill ha Audi Charging eller Selected Partner Network. Det där är lite olika om vi har ett laddabonnemang hos Audi Charging. Då visas liksom att vi ska bara visa Audi Charging. Då är det de som ingår i det här abonnemanget. Det är liksom hur många som helst olika laddoperatörer. Men så finns det några som är lite billigare. Och då är det bland annat Ionity. Och då kan vi välja att den bara ska visa dem. Helst prioritera dem då. Jag antar att den faktiskt visar andra om det inte finns några. Sen kan vi filtrera på rena operatörer numera. Så det är härligt. I vanlig ordning så finns inte Circle K med. Av någon anledning. Det är någonting som Circle K borde kolla på. Och vi har då väl sorterat så har vi då Audis ruttplanerare. Så den, och så säger vi vill liksom köra ner till 10% max eller 0,2 var det visst. 90 minsta laddningsnivå. Det var väldigt roligt. Men 5% är väl vettigt kanske. 2% är väl vettigt. För kommer vi hem på 2% så kommer vi hem på 2%. Medan då laddstationen då är det antingen mellan 2 och 20%. Så trevligt och bra. Och igen då så kan vi liksom välja olika. Vi kan till och med prioritera dem. Det här var ju oj. Jag har inte sett innan. Det som saknas här är ju någon form av databas där som är samma för alla bilar som alla är med i. För det tenderar bara att vara vissa av dem. Sen har vi möjlighet att ha lite genvägar här uppe så att den stänger av överfartslarmet. Det vill säga det som plingar om vi kör lite för snabbt. Vi har den även där på sidan. Det ska vara väldigt lätt att stänga av. Grejen är ändå att då blinkar det konstant. Säg att vi kör 120 på motorväg och den tror att det är 110 just där. Har hänt faktiskt. Eller om vi bara kör för fort. Då kommer den blinka konstant. Då har vi en andra grej vi måste ställa ner. Och den hittar vi under varningar. Och så hittar vi den under vägmärkeshastighetsvarnare. Så det är liksom det är dubbelt där. Den där som vi kommer åt direkt att stänga av pipljudet. Medan denna stänger av att den blinkar om vi kör för fort. Till det så är det smidigt att om vi stänger av bilen. Trycker av den så. Då får vi upp möjligheten att då, som jag visat innan, öppna laddluckan. Och det är det vi gör varje gång vi ska ladda. Vi kan sätta på parkeringsklimatet. 30 minuter håller den bara igång. Det är helt hål i huvudet. Det ska naturligtvis hålla igång tills batteriet är tomt i princip. Eller i alla fall 20%. Annars så finns det inte så mycket. Tidigare så fanns det på gamla så fanns det i det gränssnittet möjlighet att stänga ner larmet också.
hade vi här. Att vi stängde ner den här interna sensorn. Det hittar vi inte här längre. Får vi göra på annat sätt. En sak som fascinerar mig extra mycket, det är teman. Och då är det så här, okej, jag vill ha ett litet tema då. Ja, då får jag gå till katalog och tänker man ska ladda hem någonting då, va? Ja, det här blir bra. 5 tematiska matchande teman till kassan. Ska vi scanna QR-kod och så får vi köpa det här. Hade vi inte bara kunnat... Det där är verkligen sådär. Kunde vi inte bara ha bakgrunder så vi kunde välja? Typ lägga i vår egen eller någonting. Det här är ju inte någonting som någon gång skulle betala för. Att ens ha ett ekosystem för det. Även om vissa av dem kanske kostar 0 kronor. Generellt sett så är det här ett system som gör det vi ska. Det är navigatorn, vi har de apparna vi behöver. Men en sak som är lite frustrerande, och jag vet inte varför de har gjort så här. Och så är det inte på de tidigare bilarna som jag har provat. Det är att om vi så här drar igång en podd eller musik eller någonting. Och 5 av 10 digital trycker på och högst vad vi tror är play pause. Och hur fattigt det var att SVT. Så fortsätter den att spela den. Den bara tysta ljudet. Och det är samma sak på ratten. Det finns ju ingen anledning varför vi skulle vilja tysta ljudet och musiken eller podden fortsätter spela. Det får ni fixa, Audi. Att köra Audi A6 e-tron Quattro. Ja. Innan vi kör iväg, eller under bilfärden, så har vi 2 val. Vi kan sätta igång regenerering genom paddlarna. Minus ger mer regenerering. Plus ger mindre. 1, 2. Det är de valen. Eller så sätter vi den i B-läge som är enpedalsläget. Och det betyder också att den går ner till 0 i dem. Jag brukar gilla att köra runt faktiskt med paddlarna. Men vi gör faktiskt det idag. Vi har vår navigator igång och vi kör iväg. Och jag kan säga redan nu att jag vet ju hur den här bilen är med luftfjädring. Det är någonting helt fantastiskt. På dessa vägar, grusvägen här och även vi kommer ut i landsväg och motorväg, så är det en jättetrevlig bil. Luftfjädring är nog bara någonting som vi tänker på efter vi har fått uppleva det. Så tipset är ju inte satsa på det då. Men nu så har vi jag tror vi har vår körläge i balanserad. Vi kan sätta den i dynamic. Då ökar också motorljudet. Eller det virtuella motorljudet. Det är lite festligt, men jag tror att vi kör mest komfort och så är den tyst. Men ibland så är det lite trevligt med det här virtuella motorljudet. Vi får lite känsla och feedback. Ganska så är här nu. Det är faktiskt där vi drar upp i 70 på den här lilla vägen som det är. Och då blir ju bilen så otroligt rolig. Den är helt okej, komfortabel även utan luftfjädring. Men den är framförallt fantastiskt rolig att köra här på dessa småvägar. Man märker ju att det här är en bil som är framtagen för länder, det vill säga Tyskland. Där sådana här vägar är i princip 100, lite bredare kanske. Och det är också så vi vill köra den här bilen. Vi vill köra bilen i betydligt snabbare hastigheter på autobahn än vad vi får göra här i Sverige, för att vi har ingen autobahn. Ja, ni fattar. Att köra den här bilen liksom aktivt på motorväg, även i 120-130, så är det här en otroligt rolig bil. Och snabbare än så då om vi är ute och kör på autobahn. Så det här det är så tyst över den här bilen. Men vi får vara med om en liten del av det hela. Sammantaget när vi är ute och kör den här Quattro-varianten av Audi A6 Avant e-tron, så är det 100% glädje i alla körstilar. Även in i stan. För den känns förhållandevis liten. Fast nästan 5 meter långa. Men det är klart, det är för att bilar generellt sett numera tenderar att vara 5 meter långa och över det.
Så det känns förhållandevis smidig. Det är någonting med styrningen som gör att det känns som en ettrig liten snabb bil istället. Ihop då med att vi ändå har en familjekärra delvis då, så länge vår barn eller vår partner är lite inte så lång då för att sitta i baksätet. Vägljudet är gott och ljudet från dessa högtalare är helt okej. Och detta är faktiskt då inte den uppgraderade ljudet. Så det är ingenting som jag saknar. Antagligen om vi uppgraderar ljudet så kommer vi naturligtvis vilja ha det då. Men ja. Annars så finns det sådana saker. Det är nya krav nu att vi ska titta på vägen. Det ska vi alltid göra i alla bilar. Men nu kommer bilen säga till om vi tittar någon annanstans än på vägen i över 3,5 sekund. Bland annat om vi då sitter och håller på med skärmen. Och det är väl framförallt kanske ventilationen eller navigatorn som vi gör det med. Då så kommer den säga till att nu har du tittat lite för mycket på skärmen, ta en paus då. Vi sätter igång farthållaren. Det trycker vi på vänstra spaken. Och om jag då trycker på vänstra översta spaken, då stänger jag av då filhållningen på bilen. Vilket vi kanske vill göra här på den här småvägen. Även om den faktiskt håller sig helt okej. Även på denna vägen och jobbar bara då med höger markering. Vi stänger av den och glider in då. Om vi inte har EMP-dalsläget igång och vi inte har B, då så tycker jag då kan man släppa gasen helt. Och på tal om regenerering, så även om vi använder bromsen så är det inte säkert att bromsskivorna används, utan det är en ganska kraftfull regenerering på den här bilen. Och när A6 kom så var det, de hade liksom inte fått till det här systemet riktigt. Så den högg till ibland bromsarna på ett sätt som jag tror ingen tyckte om. Och det har vållat en hel del konflikter mellan köpare och handlare och sådär. Inget av det huggandet eller några andra buggar som jag upplevde när jag hade den tidigare bilen har jag upplevt på denna varianten. Det ligger ju i farans riktning att vissa av de här sakerna är hårdvarugrejer som man har löst på denna årsmodellen. Och hur man ska lösa dem som fortfarande har problem med det från den första årsmodellen. Ja, det är en fråga som är inte helt lätt. Men oavsett det så jag har inte upplevt några som helst buggar. Jag har inte upplevt några som helst problem med att öppna laddluckan förrän att den har fått för sig att den inte kan ta laddning, som jag hade problem med en gång med förra bilen. Och inget huggande alls när det kommer till bromsning, utan det systemet fungerar helt klanderfritt. I alla fall när jag har testat här med denna bilen. Blinkersen, den är faktiskt rätt nice. Och på tal om ljud, vi hör ju väldigt de här varningsljuden för att vi skulle köra lite för snabbt. De hör vi knappt. Så där har ju Audi lärt sig, eller de flesta tyska biltillverkare, de flesta europeiska biltillverkare har lärt sig att vi vill inte ha massa jobbiga ljud. Men den är så tyst, den här varningsljudet, för om vi kör för snabbt, så att man undrar om den ens är reglementsenlig. Igen, vi sätter på vår styrassistent och kan konstatera att vi har en styrassistent som är liksom lite mjuk, så vi kan styra lite själv utan att den stängs av. Den håller sig bra i mitten. Det är den här klassiska Volkswagen-gruppens styrassistans som egentligen är någon form av norm hur det borde fungera. Bilen tenderar att läsa av skyltade hastigheter helt okej. Jag inbillar mig att det är bättre än på min egna Audi. Det kan vara inbildning. Det kan också vara så att systemen har blivit bättre i denna bilen. Så när det kommer till körning så har jag liksom ingenting att negga på överhuvudtaget. Jag älskar den här bilen. Det är det som gör det så svårt också att någonstans komma in på att det är lite förbjuden kärlek. För priset för den här bilen, det är tilltaget. Så styrassistenten fungerar bra, EMP-dalsläget fungerar bra, regenereringen fungerar bra, styrningen fungerar bra. Det är en pigg och rolig bil hela tiden. Komforten är helt okej även utan luftfjädring, och motoreffekten då på de här 315 kilowatten räcker till och harmoniserar den här bilen så bra. Så det är verkligen mitt i prick när det kommer till körningen av den här bilen. Givet då att allting annat som vi har gått igenom
gäller även de bakhjulsdrivna varianterna. Men de har en grej som Audi-bilar tenderar till. De har liksom överaktiv antisladdsystem. Så att om man accelererar ut för snabbt med de bakhjulsdrivna Audi-bilarna ibland, då stryper den motoreffekten och så ser man antisladd-symbolen, ECS-symbolen lyser upp. Och ingenting sånt har vi på den här bilen. Och den är liksom, effekten kommer upp, den kommer precis hur vi vill ha det. Vi saknar aldrig någon effekt. Det är bara så här, den här drivlinan och den här bilen och det är så roligt. Det är så nice. Men det är ju lite förbjuden kärlek tyvärr. För det här är ju en bil som kostar lite pengar. Priset således. Det här är ju någonting som kan konfigureras egentligen då från 815 000 upp till ungefär, faktiskt över 1,1 miljon. Vi ska se hur vi hamnar där. Vill vi ha S-Line, då får vi då lite snyggare design både på utsidan och på insidan. Vi får elmanövrerade stolar, vi får styrassistenter och lite annat. För där ingår nämligen ett teknikpaket på det. Ja, då så är vi uppe i 865 000 redan där. Men då behöver vi ju det svarta optikpaketet som vi gått igenom. Det är ytterligare 12 000 kronor. Till det så behöver vi vinterpaketet så vi får rattvärme och stolsvärme. Och då är det 11 000 kronor extra. Men om vi istället betalar runt 15 000 kronor extra, då ingår det i ett annat paket som heter Plus, någonting liknande. Och då får vi dragkroken, det är ju trevligt. Vi får metalliclacken, vilken vi vill, inklusive Daytona Pearl-effekten, den gråa. Och vi får även tonade ut. Då är det istället 5 000 kronor. Och då hamnar vi strax under 900 000 kronor för den e-tron, A6 e-tron Avant Quattro som vi nog ändå vill ha. Men den A6 Avant e-tron Quattro som jag vill ha, då är det en helt annan grej. För jag hade ju lagt på 34 000 kronor ungefär för att få OLED-belysningen. Nej, det är inte riktigt det jag är ute efter kanske, utan men det är 360-kameran som jag är ute efter och ännu bättre assistanssystem. Och då får jag då OLED-ljusen bak och LED Matrix-ljusen fram också, så bättre ljus. Och faktiskt bättre ljud också. Vi får nämligen de här motorljuden som vi fejkar genom det paketet. Och vi får soft close dörrar. Så det behöver vi ju naturligtvis. Extra passagerarskärm. 11 500 kronor. A6 e-tron har en väldigt bra head-up display. Tyvärr kostar den 21 500 kronor extra. Känner ni hur gött det är med sätesventilation? Nej, det gör inte jag, för det har vi inte i denna bilen. Tygsäten som sagt. 26 000 kronor behöver vi betala för den ventilationen. Och det har att göra med att vi då måste ändra säten också. Har vi redan ändrat säten så kostar inte sätesventilation riktigt lika mycket. Men från vår utgångspunkt så är det så. Farbror börjar bli gammal. Tänk om jag hade kunnat höja upp bilen lite. Ja, det är ju inte det vi har luftfjädringen till, utan det har vi för att bilen blir så mycket mer komfortabel och trevlig att köra. Men 31 500 kronor extra. Dessa ljuslistor, de är bra för de varnar. Det är som en döda vinkelvarnare. Till exempel om vi ska stiga ut och någon cyklar förbi så blir de jätteröda. Men vill vi ha mer ljus än så på insidan och ljud också som jag tror kan synka. Ja, då behöver vi MMI Experience Pro. Och det, mina vänner, det är 32 000 kronor som gäller. Men då får vi riktigt gött ljud också i bilen. Och ihop med då panoramataget för 34 000 så är vi uppe i strax under 1,1 miljoner för denna bilen. Och det är ju bara... Kostar det så smakar det, eller på säga vad, men smakar det så kostar det. Men någonstans där så är inte den här bilen så god. Detta är tillbehör som liksom börjar inkluderas allt mer med andra bilar. Och visserligen som vi har konstaterat så är den här en dröm att köra. Drivlinan i den fyrhjulsdriften, den är liksom perfektion nästan. Och den harmoniserar så väl med hela bilen. Men någonstans där så gränsen för
köper vi bilar för så mycket pengar så andrahandsvärdet det bara rasar som en sten. Och igen, det här är inte grejer som borde kosta så mycket. Så ja, man kan väl säga så här. Hade jag fått allt det som jag pratat om nu för strax under 900 000 hade jag beställt den i dagsläget. Och sen hade jag min själ förhandlat mig till ytterligare garantitid för de här 2 åren på en sån här bil som ingår. Det är ju bara ett hån emot allt vad som heter konsumentvård, kundvård. Och det går faktiskt att köpa till extra garanti. Vi måste göra det vid köptillfället. Men alltså det kan jag säga ska ingå i det här priset. Jag tror inte det är omöjligt. Och med det tackar jag för mig. Hoppas du tyckte det här var intressant. Ge i så fall en tumme upp. Prenumerera om du inte redan gör det, så hörs vi och syns vi. Hej!